Hej då mina kära coinflippers! Jag har skapat en ny kanal med mina kompisar. Hej! Grann. Jag ser inte sådär ful ut från... Okej, vi har skapat en ny kanal som heter Vikings from North. Subscriba. Okej, jag kan inte tvinga er, men snälla subscriba till den. Vi kommer att ha det uppe. Fy fan vad läskig du är! Han heter Pip! Pip! Som... Okej, men i alla fall. Vi kommer att ha det upp mycket. Vi har tre olika kanaler. Jag skriver dem i länken och fan vad bättre du är! Okej, men subscriba gärna till det. Och vi ses sen. Hej då!